För mer än 100 år sedan så arbetade en ung flicka som en av gästerna blev djupt förälskad i. Kväll efter kväll kom han hit och lät sig serveras det ena glaset efter det andra. Han var en ung författare som just hade kommit ut med sin första diktsamling. I sin nästa skulle han skriva dikter som handlade om henne, den vackra servitrisen. De hade så mycket gemensamt, de båda. Men någon skulle långt senare i vredesmod försöka sudda bort allt som kunde binda dem. Och det är klart, jag redan som liten då så frågade mig vem var den där tanten på väggen där. Och då berättade mamma historien för mig. Och det pratades ju då av och till bland släktingarna om Vivi och vad som hade hänt Vivi. Det borde varit stjärnor att smycka ditt änne som länkar och spänne och stråldiadem om ditt hår där silverljusa skira och svagt gyllne bleka små strimmor sågos leka likt strimmor dem ett norrsken i rymdens år. Flickan som ska få sig tillägnad en av de vackraste kärleksdikterna i den svenska poesin föds en vårdag 1870 på en gård utanför Linköping. Egentligen heter hon Olivia Pettersson, men alla kallar henne Vivi. Hemma så sa mamma allt, talade hon alltid om moster Vivi, för hon var ju moster till henne. Och det var ju ingen stor åldersskillnad egentligen mellan min mamma och Vivi, för att mamma var äldst av syskonen och Vivi var yngst, och det var 12 år mellan dem, och det gjorde att de hade ett lite speciellt förhållande, va? De skrev till varandra, mamma bodde hos dem på somrarna och så vidare. När Vivi är 21 år gammal flyttar hon från Östergötland till Karlstad där hon får arbete som spritkassörska på Frimurarlogens restaurang. En av stadens mera uppmärksammade invånare är den 31-årige skalden Gustav Fröding, som några år tidigare arbetat som journalist på den radikala Karlstad-tidningen och som nu kommit ut med sin första diktsamling, Gitarr och dragharmonika. Alla vet att Frödings hälsa inte är den bästa och att han nyligen tillbringat en tid på en nervkuranstalt i Schlesien. Nu söker han tröst hos Vivi på Frimurarlogens restaurang. Hon hade tydligen en väldigt behaglig personlighet. Hon var snäll och vänlig. Tydligen så var det så att hon framförallt till att börja med tyckte hon synd om Fröding. Hon såg att han var i dålig kondition, att han drack för mycket. Hon försökte få honom att dricka mindre, trots att hon var spritkassörska. Så försökte hon få honom att sköta sig, att dricka mindre. Och därigenom uppstod något slags förhållande mellan dem. Och det är väl lite svårt att säga. Om man läser de här kärleksdikterna så är ju det uppenbart att de verkar vara skrivna av stor kärlek, va? Men samtidigt så är det ju så, Fredrik var tydligen en ganska delad personlighet när det gäller kvinnor. Å ena sidan tycks han ha beundrat de här Madonna-liknande kvinnorna,
vackra, kyska, unga kvinnor som han liksom såg upp till, va? Och sen så är det ju känt att han höll till ganska mycket med prostituerade kvinnor dessemellan. Tror du att hon var mera biktmoder åt honom än en älskarinna? Det verkar så. Och mina systrar har ju spekulerat om de hade något sexuellt förhållande. Min mamma förnekade. Hon säger att det hade de inte. Nu kan man ju sagt att fråga sig om man skulle berätta det för en systerdotter som var 12 år yngre på den tiden. 1891 så pratar man väl inte precis om sånt. Men, så att det går bara att spekulera. Men någon sorts mycket någon slags relation? Mer än vänskapsförhållande var ju uppenbart, för annars skulle väl inte Fröding ha skrivit de här mycket vackra kärleksdikterna. Milda flicka, är du nu som då? Då är det gott hos dig. Du milda flicka, jag är törstig. Ge mig tröst att dricka. Ty till dig, du milda, vill jag gå. Hon kallar honom för Lilla Hans. Ja, jag förstod inte det till en början med. Men jag har ju fått förklaring på det. Det var tydligen så att Fröding skrev i Karlstadstidningen, så signerar han ofta sina artiklar med Hans Sachs. Och tydligen Hans, det var då något smeknamn hon använde på honom. För att det kommer igen i hennes brev, så kallar hon Lille Hans. Var det inte så också att de liknade varandra? Han skriver ju en dikt, din själ är lik min egen, eller någonting. Ja, just det. Det verkar som så att de hade någon själslig gemenskap på något sätt. Av de kvinnor som han känt, så var hon den som han var djupast fäst vid. Även om det inte blev till någonting så småningom, så gjorde hon tydligen ett mycket starkt intryck på honom. Och framför allt var det väl det att han var ganska nedgången. Va? Han var ju halvt alkoholiserad vid den här tiden. Och hon lite grann höll honom uppe. Va? När han föll ner och blev vemodig och drack och det, så uppmuntrade hon honom och höll honom under armarna lite grann. Vilket förhållandet mellan Vivi och Fröding än må ha varit, 1894, 3 år efter det att de träffades första gången, friar han till henne. Och Vivi kanske inte var helt emot det hela, men familjen, fadern och släkten sa absolut nej. Fröding, sa de, han har varit på mentalsjukhus, han dricker väldigt mycket och han är ingen lämplig äkta man. Och Vivi lydde sin pappa. Hon lydde sin pappa, och det gjorde man väl på den tiden. När Vivi detta år, 1894, tackar nej till Frödings frieri, så överger han sitt stambord och går istället hit till Stadshotellet ett kvarter längre bort. Kanske för att slippa träffa Vivi. Men så plötsligt, en natt i början på maj samma år, så försvinner han också härifrån utan att säga farväl. En tid därefter får Vivi ett paket från Norge. Det är Fröding som skickar henne sin nya diktsamling. Karlstad den 19 juni 1894. Snälla herr Fröding, innerligt tack för boken och båda breven. Jag blev mycket glatt överraskad att få höra något från Lilla Hans. Så ledsamt att herr F. ska vara så klen. Måtte ni snart bli riktigt frisk igen, önskar jag av hjärtat. Jag har många gånger tyckt att det var så ledsamt att ni reste så hastigt utan att säga farväl. Jag hade samvetskval att jag ej varit snäll mot Lilla Hans. Har herr F. någon som pysslar om sig och är snäll mot eder nu? Kom snart tillbaka. Jag håller nu på att läsa edra dikter. Jag är mycket glad åt dem.
Jag hoppas att snart få återse lilla Hans frisk och glad igen. Många hjärtliga hälsningar från Vivi. Fylgja, Fylgja, fly mig ej, när jag drags av det låga mot dyn. Du skygga, förnäma, sky mig ej, när med lumpna tankar jag skymmer din rena gestalt, som svävar i skönhet och stjärnglans och drömmar av ljus för min syn, så nära mig. Men så fjärran dock, som den fjärran fjärran. Senare detta år, 1894, lämnar också Vivi Karlstad och flyttar till Norrköping, där hennes syster Anna arbetar som damfrisörska. Och där fick hon då lära sig yrket, va? Frisörsyrket. Och vad vi vet eller tror var väl det att Anna då umgicks med den här Magnus Rickman, som var stans största företagare i branschen, så att säga. I varje fall hade de en yrkesmässig kontakt, och kanske mer än yrkesmässig kontakt. Sen kommer då Vivi dit. Och hon är yngre, hon är vackrare, hon är vänligare, trevligare på alla sätt. Och då är det tydligen så att Magnus Rickmans intresse övergår från Anna till Vivi, va? Och han friar till Vivi. Och han ställer till ett riktigt stort societetsbröllop mitt i Stockholm. Min mamma beskriver den här Magnus Rickman som en ovanligt charmerande människa. Glad, trevlig, vänlig, generös på alla sätt. Han var omtyckt av alla som han hade med att göra. Också affärsbekanta och alla i släkten var han väldigt omtyckt. Både Vivi och hennes man arbetar nu som frisörer i Norrköping. Vivi har en damfrisering, medan Magnus driver en stor salong för herrar mitt i staden. Han tillverkar också peruker och alla slags hårarbeten, även för damer. Enligt min mamma beskrivningen så säger man att det var ett väldigt lyckligt tecken. De var barnlösa och det var väl kanske olyckligt, men annars att det var ett väldigt harmoniskt äktenskap. De var glada, de var trevliga och de hade ett stort umgänge där och så vidare, och det var, allting föreföll vara väldigt bra. Vad vet vi då om Vivi och Fröding sedan de skilts i Karlstad våren 1894? Ja, vi vet att Fröding skriver till henne och skickar henne sina diktsamlingar som väcker både uppmärksamhet och uppståndelse. Fröding åtalas till och med för osedlighet för en av sina dikter. Vi vet också att Vivi håller en viss kontakt med Fröding. Två brevkort från Norrköping finns bevarade där Gustav gratuleras hjärtevarmt av Vivi. Båda korten är adresserade till hospitalet i Uppsala och daterade så sent som 1902 och 1904. Men vi vet också att Vivi, precis som Fröding, lider av ångest och svårmod. Dels kan det vara att hon faktiskt var barnlös efter 10 års äktenskap. Det bekymrade nog henne. Och dels var det väl då lite grann att det blev skandal med den här Frödingsdikten Morgondröm. Mm. Därför att det var ju en erotisk skildring som han blev åtalad för och som ansågs anstötlig överhuvudtaget. Och det låg väl nära till hands att folk som kände till att de hade haft en förbindelse i 3-3,5 år, att de trodde att det här återspeglade någonting han hade upplevt med henne. Och det tror jag bekymrade henne ganska mycket. Hon tog illa vis sig utav det. Hon tog säkert illa vis av det där, alltså.
1907 så köper Magnus Rickman den här stora villan i Nynäshamn i Stockholms södra skärgård. Och hit flyttar han ut tillsammans med Vivi. I villan bredvid så bor den norska arkitekten Carl Güttler som nu sedan järnvägsförbindelse öppnats med Stockholm håller på att förvandla Nynäshamn till en modern villastad och bad- och kurort. Nynäs havsbad blir snabbt känt som gynnsamt, speciellt för människor med nervösa lidanden. Carl Güttlers hustru Aina och Vivi blir väninnor. Och i kretsen kring Vivi finns nu också under några somrar här Bertils mamma som nu är i 25-årsåldern. Min mamma var lärarinna i Aspens skola i Jakobsberg utanför Stockholm. Men hon var ledig på somrarna och då bodde hon i Nynäshamn på somrarna hos Vivi och hennes man Magnus. Och fram på någon gång 1906-1907 så visade Vivi tecken på att mentalsjukdom eller om depression, hon greps av djupa depressioner. Och min mamma fick delvis då instruktioner från hennes man att du ska bo här på sommaren och vara tillsammans med henne och passa henne så hon inte händer någonting. Tyvärr så var det så då att vid det tillfället måste mamma resa hem till sitt föräldrahem. Och då skickade hon dit sin yngre syster. Hon var bara 18 år och ganska omogen. Och hon lyckades inte passa Vivi. Eller... ja. Sen dag så försvann hon bara och så hittade de henne att hade hon gått ner till stranden och ut i vassen och dränkt sig. I skimret om din panna var sorgen och musiken men frusen, besviken av toner. Din visa på läpparna låg. Din växt var full av gratie, men aldrig fick den följa sitt väsen att bölja med frigjort behag i var linjevåg. Fröding var väldigt klarsynt på något sätt. Han förutspår ju lite grann hennes öde. I flera dikter så antyder han. Och han ser i hennes ögon, säger han, hennes vemodiga blick. Och han tyder det att hon kommer att ha ett sorgligt öde på något sätt. Fröding själv ansåg väl att han var förtappad och skulle gå under och så vidare. Och han kanske såg att något liknande hos henne. Vivis väninna Aina Güttler var 24 år och nybliven mor när hon lärde känna Vivi. Många decennier senare skulle hon berätta om sin vänskap med Vivi för Frödingforskaren professor Henry Olsson. Trots att Vivi var 14 år äldre hade en stor förtrolighet uppstått mellan dem. Enligt Aina var Vivi kultiverad och bildad med ett stort intresse för litteratur. Men hon hade också en stark längtan bort från livet. Till sin natur var hon trofast. Hon ville aldrig svika. Men hon var aldrig förälskad i sin man, menade Aina. Som hela tiden fick intrycket av att Vivi höll av någon annan. Fröding lär har skrivit ett ganska stort antal brev. Kanske så många som 20 stycken till Vivi. Och de breven skall ha funnits kvar ganska länge. Det var ju så att Vivis man, Magnus Rickman, han gifte ju om sig med den äldre systern Anna. Och hon tog ju tillvara alla Vivis tillhörigheter. Och där har tydligen funnits dels de här breven och dels diktsamlingar med dedikationer från Fröding. Och enligt den historia jag har hört så ska moster Anna någon gång i vredesmod ha bränt Frödings brev i kaklugnen. Hon påstår då att professor Olsson i någon radiointervju eller liknande eller radioföreläsning skulle han ha sagt
att Vivi blev gift med en enkel perukmakare. Och då blev moster Anna synnerligen upprörd, därför att hon ansåg att hennes man var ingen enkel perukmakare. Han var en stor pamp i Norrköping. Han var en förmögen man. Han hade visserligen perukmakeri, men han hade en frisersalong med 20 anställda. Han var en ledande figur i frimurarlogen, i Oddfellow och diverse. Och även i kommunen hade han uppdrag, va? En enkel perukmakare. Tre ord i ett radioprogram som fick ett stycke litteraturhistoria att gå upp i rök. Här på Sveriges Radios arkiv i Stockholm finns nästan en kvarts miljon inspelningar bevarade. De äldsta är från början av 1930-talet. Men vi har otur. Inte ett enda föredrag av Frödingforskaren Henry Olsson finns kvar. Men på dokumentarkivet i samma hus, där man bland annat sparar manuskript till radio- och tv-program, så finns verkligen ett föredrag av Henry Olsson från 1940-talet. Men det handlar inte om Vivi. Henry Olsson var ledamot av Svenska Akademin, så kanske är det här vi ska leta. Ja, här finns det en hel kapsel full med föreläsningar om Fröding som Henry Olsson höll i radio hösten 1945. Men just den formuleringen att Vivi gifte sig med en enkel perukmakare, den kan vi inte hitta här heller. Så det enda vi vet, det är vad släkten vet, att Anna blivit så upprörd över vad hon hört i ett radioföredrag någon gång på 1940-talet, att hon brände alla Frödings brev till Vivi. Bevarat däremot här på Svenska Akademins arkiv, det är de här tunna arken. Det är Frödings egen handskrift till dikten Det borde varit stjärnor. Tillägnad den vackra servitrisen Vivi på Frimurarlogens restaurang i Karlstad, som i slutet av det förra seklet skänkte tröst åt skalden Gustav Fröding. För mig var du en ljusgestalt i nattens tid upprunnen, vid morgonen försvunnen. Jag minns dig som en stjärna, en saga, en sång. Så till sist. Det här är Vivis poesialbum från det förra sekelskiftet, där Vivis vänner har skrivit in små dikter och tänkespråk. Och här har vi hittat en dikt där handstilen faktiskt påminner mycket om Frödings, som vi såg i manuskripten på Svenska Akademin. Det är en kärleksdikt och den är skriven direkt till Vivi, eller Olivia som hon ju egentligen heter. Den är inte daterad och den är bara undertecknad med ett stort L, ett streck, ett E och sedan två små bokstäver som är svåra att tyda. Kan det rent av vara Lille Hans? Alltså det smeknamn som Vivi använder på Fröding. Vi ska nu göra ett besök på handskriftssektionen här på universitetsbiblioteket i Lund. Ja, jag menar att det är Gustav Fröding. Oj, hur kan du mena det så säkert? Vi har autografer här på handskriftssektionen som jag har gjort jämförelse med. Och det är en väldigt typisk 90-tals stil och lutning på hela den här texten. Jämför vi bokstäver, enskilda bokstäver, storleken och utförandet, så stämmer de också överens med de autografer av Fröding vi har från 90-talet. Till exempel om man tittar på bokstaven N eller bokstaven stora D, så förekommer de i de autograferna vi har också. Och sen har vi ju då den här lilla signaturen här nere. Man kan ju säga att det står L-E, men sen, vad är det? Ja, det ser ut som kan vara ett E eller G. Mm. Men Gustav Fröding brukar underteckna sina brev med ett sådant G, så det är ett G. Sen är det lite mystiskt med strecket och ett T eller F med en liten punkt.
Men då har vi hittat i brev här från hans yngre dagar att han undertecknar sig som Gustav med Gust. Istället för utskrivet namn. Så det här skulle alltså då vara Lille Gust? Ja. Som har skrivit den här dikten? Ja. Och det är du säker på? Det är jag säker på. Så Vivis syster, Anna, ja, hon lyckades alltså inte utplåna alla spår mellan Vivi och Fröding trots att hon var så arg. Kanske av den enkla anledningen att Vivi aldrig berättade för någon vem som hade skrivit i hennes poesialbum och heller därför ingen i släkten har vetat om det. Låt oss då till sist höra några rader ur denna hittills okända dikt av Gustav Fröding som vi alltså har funnit i detta över 100 år gamla poesialbum. Hela dikten, ja, den finns på vår hemsida. Dock skulle hoppet ej hos mig förbliva, men tvivlets töcknar mig med natt omhölja. Så skall dock intet kunna mig förmena att ständigt längta till din famn, o Livia, att evigt dig med mina tankar följa. Nästa vecka möter den starka, egensinniga och frigjorda Agnes som hela livet levde tillsammans med en kvinna, även under de 30 år hon var gift. Någonstans så skapade hon någonting för framtiden som är väldigt viktigt när man ser tillbaka på